Hallå där vloggen, jag skulle precis ut och börja vlogga lördagsvloggen. Vlogg nummer 10 är där och jag håller på med den. Den kommer nog släppas. Allt krånglare med just den här. Alla filer vill inte importeras. När jag väl importerade dem till datan så vill inte ljudet funka. Jag var tvungen att starta om. Gå in på YouTube såklart och kolla why doesn't my sound work Final Cut Pro. Sen får man alltid svar. Och man lär sig alltid något nytt. Så många tänker säkert, shit han har lagt ner med redigering. Men det har jag inte, alltså jag är ständigt framför de här två skärmarna. Ser ni de två skärmarna? Där är jag, där har vi tredje skärmen. Det är tvn. Där är serier, det är inte alls mycket på. Speldatan. Och bra väder utanför. Jag skulle ut och göra, det är någon mat, någonting i stan idag. Någonting händer i Falkenberg. Och, men så märkte jag att my drone battery är helt slut. Jag var ute och filmade igår, men... Sådär, då hittade vi lilla Napoli, fick stängt, men jag kom på att de var i torget. Kolla, här står de. Tjena kocken. Vad lagas det? Det är den alltså. Så det är massa olika företag från Falkenberg den här gången. Sist var det från hela världen, nu är det bara företag från Falkenberg som är på torget och visar upp sina godsaker. Det tycker jag är jävligt bra faktiskt. Det är kul att det händer grejer alltså. Vi kollar vad de har i butiken då. Jag hittar någon god plats jag kan sätta min kamera på och skjuta en timelapse. Jag vill upp på det här taket egentligen. Men jag hittar ingen väg upp faktiskt. Så där tog mitt batteri slut. Jag tog inte med det andra. Ligger kvar hemma, kärligt. Tänkte verkligen filma mer, men drönarbatteri räcker 25 minuter, typ 20. Så det är ganska värt att köpa två. Om man är sugen på att köpa en drönare faktiskt. Eller thai-kocken. Han kan göra mat. Eller står ni? Ja, inte göra det här eller? Jag vill ha en 61 tack. 61. Kocken testar min långbord där borta. Ja. Ah! Ja.
Och tryck! Tror han aldrig stått på en longboard innan. Det här är första gången i hans liv. Jag har fått i sig lite mat. Väldigt gott. Jag ska hem igen och kvällsjoggning. Helt ärligt. Det var länge sedan. Det blir som man bara åker bräda. Man blir riktigt sned i rygg och leder alltså. Så det är viktigt att jogga en gång i månaden. Jag är den. Bia training. Cykla, gå. Gör det fort bara. Få upp pulsen. Det är lördag liksom. Spelar roll om man svettas. Ska leta upp brorsans barn. Se vad fan han gör. Ganska rolig att leka med. Det är ganska barnslig av mig. Tjena kompisar! Vad kul att spela fotboll med The Kids. Fan vad snabb jag är på fotboll. Nog bäst. Ah, det har varit en härlig dag. Vart i stan. Åkt långbord. Sprungit lite. Spelat lite fotboll. Vart med familj. Och nu ska jag gå och jobba för mig själv. Ska låsa in mig. Klockan är 7. Damn. Tack för att ni tittade på Nayan TV-vloggen. Jag hoppas ni tycker det här är kul. Intressant och vill supporta. Tumme upp, följ kanalen. Thank you.